Daar het liet het roer. Titta på mig. Kommer någon på cykel. Kommer bli jätterädd. Oj, den flyttar sig inte ens. Jo, nu jävlar. Nu är den jätterädd. Hej och välkomna till en ny vlogg. Och ett rådjur. Kolla här, jag har hittat mina AirPods. Jag hittade dem när jag letade efter min cykelnyckel. Som jag är omnöjd fortfarande. Men ja, när den försvann så kom de ju här fram, så det var ju positivt. Förhoppningsvis så kan jag göra om med något annat och så hitta en nycklar istället. Får hoppas på det. Alltså jag blir galen på alla bladlöss och liksom det går inte att göra någonting åt det, för att är de där så är det typ i princip omöjligt att få bort dem. Jag sprutar med såpa och vatten varje dag, försöker ta död på så många som möjligt, men de förökar sig så jävla snabbt. Det är vad det är. Oj, Siri, du kan inte gå in genom fönstret. Hon försökte få huvudet genom fönstret, så tryckte hon in huvudet och slog det i glasrutan. Det gick inte så bra. Nej. Nu kommer jag att ta dig. Kom då. Kom då. Ser ni? Mitt alarm för lunch ringde nu. Jag måste ju ha alarm, alltså så här när jag är hemma själv. Och Sebbe inte hemma, för att jag kommer inte ihåg att äta. Den här veckan har jag ätit vårrullar. Men alltså jag är inte sugen på det nu. Jag har tröttnat. Så jag, ja, alltså jag tänker inte äta det. Jag tänkte först att jag typ skulle göra en pad thai. För att jag har ingredienserna till det. Men jag är inte så här, alltså, jag är inte hungrig. Jag har ju faktiskt en hel förpackning med kvarg, så jag tänker att det kan jag äta. Kvarg, det äter inte du. Fyra helikoptrar. Jag bara hörde ett jävla liv och bara, vad fan är det? Alltså, jag sket ner mig. Jag bara satt så här och så tittade jag ut genom fönstret och så tittade jag ut här åt den här sidan på taket som är här. Så ser jag två män som kommer gåendes på taket. Alltså, jag sket ner mig. Men jag har sett det de andra dagarna. Jag tror de håller på och kanske sotar. Jag vet inte. Men de var liksom på taket där borta. Typ igår. Och det regnade så mycket. Jag tyckte så synd om dem. Men fy fan, jag förväntar mig liksom inte att det skulle komma någon gåendes på taket. Idag är en sån dag där jag behöver ta tag i saker som jag har skjutit upp på hela veckan. Både jag och Sebbe har fixat diskat så många gånger den här veckan. Men alltså, det blev inte bättre. Det är min absolut hårt syssla, alltså av alla så här hushållssysslor så är liksom disken är det jag hatar mest. För det är liksom så här, det tar aldrig slut, det kommer hela tiden med. Det kvittar hur jävla många gånger man tömmer och fyller diskmaskinen, det tar aldrig slut. Like a love song, baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking. It's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me. Oh,
harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers, cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless, so no one can hear us. You're throwing the pillars through the floor. Now put your loving, loving, loving on me. Hey, loving on me. Maybe you won't see me get emotional, and sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you. It's just... Jag har ju ställt massa saker i blöt. Och jag väntar på att diskmaskinen ska bli färdig så jag kan sätta in mer grejer. Så det är inte helt färdigt än. Men jag tänker att jag ska gå till vår walk-in closet, för där har vi ju lite så här förråd. Och jag vet att jag har en ny tvålpump och nya handdukar som jag tänkte att jag skulle plocka fram och använda. Så här ser tvålpumpen ut. Jag har köpt den här på GKs för länge, länge sedan. I tanke om att jag skulle ha det här i köket när vi hade liksom gjort färdigt här. Men ja, alltså det kommer inte bli av på länge. Så jag tänker att det är lika bra att bara ta in det här nu. Den här diskmedelflaskan, alltså, som ni kan se. Den är jätteäcklig och sönder. Sen så har jag även lite nya kökshanddukar. De har också köpt på GKs för länge sedan. Oj, vad stora de var. Vänta, detta är en jättestor kökshandduk egentligen. Här är en sån här krokgrej här. Så jag tänkte att jag ska hänga två stycken här. Liksom, eller? Den är helt jobbig när man så här ska stänga. Den flyger liksom ut. Nej, där vill jag inte ha den. Jag hänger dem på spisen bara. Häromdagen så gjorde jag också så att jag klippte sönder ett gammalt örngott för att alltså det hade gått sönder. Så jag klippte upp det i såna här små små servetter och rullade ihop till en rulle. Jag har lagt det så här i skål. Så tänker jag att vi ska ha det istället för hushållspapper. Sen så har jag den här där man sen slänger servettbitarna när man har använt dem. Och sen är det bara till att tvätta dem och... När alla är tvättade, bara rulla ihop igen till rulle och använda igen. Alltså vi har ju inte haft hushållspapper på flera månader för att vi har helt enkelt inte köpt det liksom. Men jag försöker ju minimera på alla såna här engångsartiklar liksom. Och hitta andra alternativ. Så det är så här jag har tänkt att vi ska göra istället för att använda hushållspapper. Så här har jag det stående. Så här är boken med... tygservetterna då, och sen slänger vi bara de här i sen. I was born in the city, I was raised on its edges. My pop worked his life when it's complex. If I'm loving its center, if I could live here forever, think it'd be for the better. I love the weather, even though it's fog 24/7. I love the people. This is city. I met all my best friends, and I wanna thank every break. I wanna thank every entrance to every building that I step in this city of mine. Oh, you most my best moments in life. See, I fell in love for the first time in Golden Gate Park. I saw my first rap show at Great American Hall. I used to beg my homies for a ride across the bridge to goof off and spend the whole damn day doing whatever we want. Jag har bara kommit hem från jobbet. Jag håller på och kokar spaghetti bara. Det blir ingen pad thai idag. Vi får göra det på söndag för det nog blir. Vi har köttfärssås kvar, så vi ska äta spaghetti och köttfärssås. Eller vegosås. Jag ska
ska busa mig idag också. Men ni vet ju hur min rutin ser ut. Jag ska bara torka håret lite, så ska jag färna det. Sen efter det brun utan sol, och jag har tagit på mig återfuktande kräm innan. Jag hade en sån här riktig chill dag igår, eftersom att jag ska iväg den här helgen och vlogga och sånt här. Så tog jag min lediga dag igår. Bara att jag planerade lite, så att jag har min almanacka i sängen liggandes faktiskt. Vi ska åka iväg imorgon. Vi ska åka till Trelleborg till mina föräldrar. Äta och sånt där. Vi skulle bada egentligen, men jag tror inte jag vill det. Vi ska dit igen nästa helg igen. Så då tänker jag att då kan jag bada då. Så ja, vi ska köra. Ja, vi ska inte köra tidigt imorgon. Jag tänkte säga att vi ska köra tidigt imorgon. Men vi ska köra vid typ så här 10:45. Så det är inte så farligt. Jag vet vad jag ska ha för outfit imorgon i alla fall. Den här ribbade playsuiten och min lilla skjorta. Jag har inte haft det på mig än sen jag köpte det. Alltså jag hade lite otur med brun utan solen, för att jag har den här i light. Den tog jag på hela kroppen förutom benen. Så tänkte jag att jag ska testa nu, för att jag tänkte jag så här när vi ska på student, att jag skulle använda den som är medium, för den är lite mörkare, på mina ben. För att jag upplever att mina ben alltså tar inte åt sig lika mycket färg. Men hela jävla pumpen är ju sönder. Så när jag trycker på den så kommer det bara ut liksom rinnande vätska. Så jag har smörjt in det på benen nu, men jag vet liksom inte om det blir bra. Vi får se imorgon, annars behöver jag köpa ny brun utan sol. Och jag vet inte vad jag ska köpa, för jag vet typ inte vad som är bra. Jag funderar lite, de hade typ släppt någon ny på Kix eller någonting. Om jag kanske ska köpa den, det var inte så fruktansvärt dyr heller. Så jag ska testa den, men det är lite jobbigt att testa ny. Om det inte blir bra så behöver jag vara ful den dagen. Vi får se imorgon hur det har blivit med benen. Om de har fått färg eller inte, för den här är ju genomskinlig när man lägger på den. Så jag återkommer imorgon med resultat. Hello Ramona, I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello, Mona. I reach through mysterious ceilings. Nu är vi framme. Här har vi Sigge. Vi har inte bara kläder med oss. Där är nog, där är mest skugga, så jag bara får sätta. Det är din kåp, den där. Den. Den. Ja. For all in this I stand. Show me where the ending goes. Honest, honestly don't. I should be the last to know. We're all in this. I stand alone. Show me where the ending goes. Vi har lite saker som vi ska ha med oss hem sen också. Rhabarber, ägg och en golvlampa som jag tänkte att vi skulle ha i vardagsrummet sen. Se om jag kan sätta upp den i morgon kanske. Så det är en typ svart fot med en beige skärm bara. Så jag tror att det kommer bli bra. I wonder how this night will be. The apple does not fall far from the tree. Said I almost died a week ago. I lost my will. I thought I let you know. The countryside, the water so. I wait up here. I just let it know. Vi hade ju oturen att hamna mitt i en trafikolycka. Jag tror det hade hänt typ 3 minuter över 9 eller någonting, och vi kom dit typ 20 minuter senare. Stod still i typ 40 minuter. Så
Sen började röra på sig lite, sen stod det still igen. Och sen så var det liksom som att köra typ i en lång kö till hela vägen till Göteborg, Helsingborg. Så det var inte jättekul. Men vi kom hem i alla fall. Till våra barn. Ja. Luktar jag Olle? Jag har varit hemma hos Olle. Du ska hem till Olle nästa vecka. Vi hade ju med oss lite saker hem. En hel påse med rabarber. Jättemycket, så jag tänkte att jag skulle göra rabarbersaft. Och så fick vi ägg. Sen hade vi även med oss den här lampan hem. Vi kom ju hem väldigt mycket senare än vad jag trodde. Jag är så trött. Så jag ska bara ta av sminket och sånt. Sen så blir det att försöka sova. God morgon. Vi har faktiskt sovit lite längre idag. Jag kunde faktiskt somna om. Så vi sov ut riktigt idag. Idag har jag en del jag ska göra. Men jag tror nog jag kan planera om dagen också. För att jag har inte tänkt på att det är röd dag imorgon. Alltså kommer Sebbe vara hemma. Så det är inte så här jätte... Alltså jättebrådskande med att lunchen ska bli färdig. Så jag kanske ska handla imorgon istället. Och inte göra det idag, vi får se. Men vi ska göra lite brunch nu i alla fall. Eftersom vi gick upp lite senare så tänker jag att vi slår ihop frukosten och lunchen. I bought a buckle, huh? Just like yours? Oh, where is it? What, you know what, it's so famous. Här är rabarberna. Jättemånga. Mitt problem är att i receptet så står det ju typ såhär 1 kilo rabarber och jag vet inte hur mycket det är. Jag har ingen våg. Men hur ska jag veta? Kan du göra? Men ni får ju ha dem bredvid varandra. Ja, men jag känner ju inte... Mer. Men lägga en till. Jag tror den också. Är det 1 kilo? Jag tror det är ungefär. Men jag är inte helt öppen, men jag tror det. Det är lite svårt om att man behöver tänka. Jag behöver köpa en sån här köksvåg. Det är ändå bra att ha när man bakar och sånt. Jag kollade lite på recept igår. När jag inte kunde somna. Så jag tänkte att jag skulle göra det här. Leilas rabarbsaft. Kan länka den här beskrivningen också. Jag kommer låta den här svalna lite nu. Jag tänkte att under tiden så kan vi fixa här lite i vardagsrummet. För jag ska ju flytta på tv-bänken. De här skåpen, allting ska flyttas lite lite hitåt. Och så ska jag ställa dit lampan. Nu står den ju liksom mer centrerad på väggen. Och så ska jag bara sätta tvn centrerat här över soffan. Och sen så behöver jag fixa där. För där har vi ju vår nätverkssladd. Fixa till en lite bättre där. Och det var väldigt, väldigt mycket katthår. Alltså, det ligger typ en hel katt här. Ja, nu är Siri också här. Men, oh! Gud! Gud, du skrev Siri! Åh, jag fick typ en hjärtinfarkt. Nej, men det var jättemycket katthår. Så det behövs städas upp och sånt här. Och sen så... Hade jag behövt också förlänga, alltså ta ut hela den sladden här. Förlänga den på det hållet. För att den är väldigt kort där. Men jag tycker det ser lite bättre ut nu när den står liksom i mitten. För det var så himla mycket tom yta här och det ser konstigt ut. Hela sladden är uppe nu. Alltså jag trodde ju så här att den långa biten av sladden som låg här. Jag trodde ju det var den som vi hade runt om här. Men det här är ju bara som går från den till den. Så här har vi så här en 10 meter lång sladd. Utan anledning egentligen. Men jag får väl försöka binda ihop den liksom och sen gömma den alltså bakom här. Lampan hamnar där nu för att
att alltså sladden ryckte inte hela. Alltså det var inget uttag på den sidan. Men så jag tänkte jag sätta den här, men jag tycker inte alls det passar där. Det hade varit bättre om den stod i hörnan, plus att den täcker lite av de sladdarna som är kvar. Så jag får väl sätta en förlängningssladd där, lägga den bakom och sen koppla in lampan på andra sidan. Men jag behöver fixa med saften nu, för nu har det ändå gått ett tag. Så jag ska sila den och ja, fixa färdigt allting. Nu är den uppkokad och klar, så den här ska ju bara svalna nu innan jag kan hälla upp den i flaskor. Jag har den här som jag tänker att jag ska fylla ända upp, som vi ska ha i kylskåpet, som vi kan liksom dricka av. Sen ska jag fylla en liten del av dessa och frysa in. Idag så ska jag även göra köttbullar till Sebbe. Jag skulle filma till TikTok, alltså jag gör. Så ville jag liksom så här filma när den var färdig. Men tavlan var i vägen, så jag fick ta ner hela skitet och ja. Jag ska bara hälla upp all saften. Och sen så ska jag sätta in köttbullarna i kylskåpet när de har svalnat lite. Alltså kolla, det blir så jävla äckligt när man steker så här feta grejer. Alltså hela köket är typ nedstängt. Så här ser den ut, lite så här väldigt ljusrosa. Ska vi testa? Ja, nu hade du nog i lite mycket vatten igen. Ja. Men den var god. Det smakar mycket rabarb. Mm. Men det var inte så här bäsk. Nej, den var lagom. Den var god. Det är med. För att man får ha ganska mycket koncentrat. Ja. Typ så mycket jag brukar ha vanlig saft. Ja, precis. Mm. Jag slängde ihop typ en pad thai av alla mina rester som jag hade. Alltså det är så varmt idag. Det är över 20 grader. Jag satt lite ute på balkongen innan. Och alltså solen lyser ju in. Men jag har ju liksom stängt fönstret och sånt här. Men alltså jag märkte det. Alltså jag började bli helt röd här. Så jag bara sprang in. Dränkte mig själv i solkräm. Så gott med en pigelin. Nu ser det lite trevligare ut här i vardagsrummet också. Jag satte in palmen igen. Jag vet inte varför vi har haft den på balkongen. Men vi har haft det bara. Jag fick ta ut den växten där. För att den var, krukan var blöt. Och jag vill inte förstöra skåpen. Men den ska stå där sen. Vi är på väg till Maxi. Ska bara snabbt handla lite smågrejer. Det blev lite pulvermos. Jag hade egentligen tänkt göra på vanliga potatis. Men Sebbe hade ingenting emot det. Och vår stavmixer är sönder. Jag brukar alltid göra potatismos med stavmixern. Margarin, grädde, för att jag tänkte att jag skulle göra rabarberkräm. Så tänkte jag hälla grädde på. Och potatismjöl för att kunna göra rabarberkrämen. Sen nästa vecka ska jag äta dumplings. Och så till det tänkte jag att jag ska göra sån här kimchi gurka. Så jag köpte såna här mini gurkor. Och sen så köpte jag sånt här snöre för att jag ska göra om lampskärmen, den till den nya lampan, och klä in den i sånt här. Jag har nästan gjort färdigt matlådorna, det ska bara i brunsås och lingonsylt. Men jag tänker att jag fixar det imorgon, och sen är det fler köttbullar kvar. Så jag ska nog göra kanske en matlåda till och frysa in de andra. Sen här. Jag gjorde lite kräm. Jag har aldrig ätit rabarberkräm faktiskt.
Man brukar ju äta alltså kräm kallt. Men i det här receptet stod det att man kunde servera det alltså direkt när det var färdigt. Eller ska jag? Nej, alltså jag sätter in dem lite i kylskåpet. Så de får... De får svalna av sig lite. Känns konstigt att äta liksom rykande het kräm. Krämen blev faktiskt jättegod. Som jag sagt innan så är jag inte så här en rabarberälskare. Men ja, alltså det var faktiskt skitgott och så jättegott med grädde också. Man kan ju äta det med mjölk om man vill det. Men jag älskar grädde. Men jag tänker att det faktiskt får vara allt för den här vloggen. Tack så jättemycket för att ni tittar på den. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå!